Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag hade jag tänkt att vi skulle prata om 10 stycken sminkprodukter som är värt den dyra prislappen. Jag har gjort en hel hög såna här tidigare och jag kunde givetvis inte låta bli att göra det även idag. Det var ett tag sedan jag gjorde det sist. Jag pratar ofta, ni vet, om både dyra och billiga och allt däremellan på kanalen. Men idag ska vi fokusera på de som har en högre prislapp. Allting är inte svindyrt, men det är inte heller billiga grejer. Allting är också skrivet och länkat nere i min beskrivning. Om det är så att ni känner att ni vill checka ut dem, så är alla länkar reklamlänkar, så att jag tjänar lite pengar när ni handlar. Det första som vi ska prata om är någonting som jag fick när jag fyllde år utav mina vänner Camilla och Elin. Och jag fick en ny trio ifrån Hourglass. Det här är alltså Ambient Lighting Palette Ethereal Edit. Och i den här så är det, nu ska vi se, Eternal Light, Diffused Heat och Incandescent Strobe. Det är alltså ett finishing powder eller setting powder, ett rouge och en highlighter. Jag har använt den här så himla himla mycket. Jag kom på att jag borde plocka fram den här ju. Jag har den här sedan tidigare. Som ni ser är de här så himla abused. Jag älskar mina trios ifrån Hourglass. Jag har pratat om det tusentals gånger förut. Jag tycker att om ni vill köpa någonting riktigt lyxigt, köp inte smink från märken som Dior eller Chanel, utan köp någonting som har en lyxig förpackning, lyxigt namn och bra produkter. Jag menar inte att Dior och Chanel och de inte gör bra saker, men Hourglass gör så mycket bra saker. Jag älskar den här super mycket. Framförallt det här som är som ett finishing powder och rouget. Highlighten är superfin, men den är väldigt mesig, så att använda den som en egen strobeprodukt tycker inte jag är rätt. Utan jag brukar använda dem när jag vill ha ett lite mer bara all over glow. Och jag tycker verkligen att det här är en sjukt bra produkt som alla någon gång borde äga. Alltså en puderprodukt ifrån Hourglass. Nästa lilla produkt är någonting som jag nyligen har gjort en egen video här på YouTube, och det är det här. Det här är Linda Hallberg Cosmetics nya Spectral Palette. Jag var lite skeptisk när jag såg att prislappen på den här var 549 kronor, men ingen kan säga att den här kvaliteten inte är amazing. Jag förväntar mig ingenting mindre med tanke på att det är Linda Hallberg som står bakom märket givetvis. Hon är ju en av världens, alltså, bästa makeupartister. Hennes skills är ju out of this world, och hon vet ju vad som ska vara i produkter. Den här som heter Illusion är, alltså, den är sinnessjuk. Men jag har gjort en hel video om den här väldigt nyligen, så jag länkar den här nere eller här uppe i cardet så att ni kan se om ni vill veta mer om den här paletten. Men jag rekommenderar den här så mycket. Förutom att ögonskuggorna är bomb, så är färgerna superfint utvalda och förpackningen så fruktansvärt bra. Just saying. Nästa produkt är en ögonskuggspalett till, vi bränner av dem. Och det är det här. Det här är Lime Crimes Venus XL 2. Jag har tidigare boykottat Lime Crime i ganska många år. Jag har nyligen låtit dem komma tillbaka till The Good Guys, och då köpte jag bland annat den här. Det här är en utav, och då menar jag verkligen, universums finaste neutrala paletter som inte bara har bruna skuggor i sig. Den här är tyvärr lite svår att visa upp. Den har en brun eller tre i sig, men det är mycket så här rosiga, neutrala, lite grönt, lite brons, lite så. Men det här är en palett som inget annat jag äger. Formulan är superfin, den är väldigt neutral samtidigt som man kan göra väldigt intressanta looks med den här. Förpackningen är superfin, något bulky perhaps, stör inte mig, det är en stor spegel i, då får den gärna vara lite bulky. Den är liksom inte tung, väldigt lätt att hålla i. Jag älskar den här paletten och jag tycker verkligen att den är en av de bästa paletterna, neutrala paletterna på marknaden just nu. Och jag har köpt min ifrån lookfantastic.se, där jag vet att de säljer Lime Crime. Jag vet inte, jag tror inte de säljer Lime Crime på Beautybee eller. Oavsett så säljs den här på Look Fantastic, och jag tycker bara att det är en helt fantastisk palett på alla sätt och vis. Alltså, de är så himla fina. Det var bara liksom en liten swatch liksom. Jag älskar den här paletten. Så som sagt, om du är en neutral lover, vilket man absolut får vara, så, eller en basic bitch som jag brukar säga, då är det bara att hoppa in i den här ändå, för då kan du börja liksom smyga in lite färg i dina looks, och det tror jag att du kommer tycka om. Jag har en highlighter som jag kan inte prata nog om, och det är Anastasia Beverly Hills nya Loose Highlighters. Jag har den här i färgen Snowflake. Den finns också i So Hollywood och ingen aning. Den
den är lite mer roséguld i alla fall. Jag kommer inte ihåg vad den sista heter. Jag ska köpa Soho Hollywood, men jag har lite köpstopp just nu. Och speciellt på highlighters. Men det här är en av de mest blinding highlighters. Nu ska vi se, nu tar jag bara jättelite på min hand. Eller på mitt lilla finger. Och sen ser jag här. Det här är en av de mest blinding. Det var ju ett jävligt dålig swatch. Men alltså det är en av de mest blinding highlighters. Alltså jag vet inte, jag, den är out of this world. Jag vill typ ta på den, men jag har väldigt mycket highlight på mig. Sjukt sinnessjukt bra highlighter, älskar så mycket. Jag är övertygad om att någon av de tre färgerna som finns funkar för dig. Jag tror jag är rätt övertygad om att det funkar för alla. Så riktigt bra gjort, Anastasia. Den här borde alla äga, eller i alla fall en av dem, alltså. So beautiful. Jag har två bronzers med, en bronzer som jag älskar. Och det här är faktiskt min andra, och den här börjar bli rätt sliten. Det här tänkte jag vara perfekt nu till sommaren. Det här är Invisible Bronze ifrån Bare Minerals. Och det här är Fair to Light variationen. Som ni ser är den väldigt väldigt ljus. Och den här har en lyster i sig som är väldigt lik Hourglass. Om ni gillar Hourglass då. Jag är lite brun utan solad nu förresten, på min kropp framförallt. Så om den inte syns jättebra så är det därför. Men den här har inga som helst glitterkorn eller skimmer i sig. Men den har en lyster som är så fin. Speciellt om man tenderar att inte ha så mycket basprodukter på sig så här på sommaren. Men fortfarande kanske vill shada lite, få fram lite struktur i ansiktet och sådär. Så är det här en helt fantastiskt bra grej. Älskar förpackningen, den är hård och det är en jättebra stor spegel här i. Så jag gillar att jag höll för produkten som att det är ju spegel. Oh my god. Men jag bara säger att det här är en av de bästa bronzerna på marknaden. Speciellt om man gillar det här, du vet. Att det inte ska vara all about the matte, utan mer lystergivande. Jag har en bronzer till, och jag anledning till, jag har nämnt den här 10 000 miljarder, miljoner, miljarder, miljoner gånger på min kanal. Men inte någonsin i en sån här video. Och det här är sån här videor som jag gillar att länka till folk i smink och skönhet, bland annat. När de pratar om så här: åh, vi ska till Sephora första gången, vad ska jag titta på? Eller jag vill köpa mig något riktigt bra och unna mig för en dyr prislapp. Då är de här videorna perfekta, eller så. Och det här är Omega Bronze Tantastic Bronzer ifrån Marc Jacobs. Här snackar vi rejäl spegel, hörni. Woo! Det här är antagligen, jag kommer väl fäta upp det här, men det här är min mest använda, mest älskade, bästaste bronzer i hela världen. Jag har en helt splittans ny i mitt kit. Jag älskar den här. Får jag bara välja en enda när jag reser, whatever, whatever, så använder jag mer eller mindre alltid den här. Jag tycker att den är så himla fin, färgen är perfekt. Den är vacker, den är lätt att använda. Det är hur mycket produkt som helst. Så är ni typ av människor som vill verkligen köpa dig en bra bronzer som liksom kommer, som du kommer älska och bara använda den, då är den här fantastisk. Speciellt med tanke på att det är 25 gram produkter den här. Använder du samma bronzer varje dag så kommer den här ändå ta hur lång tid som helst. Alltså, går du igenom den här på ett år, om du sminkar dig 5 dagar i veckan, då köper jag en ny åt dig. Så, you go girl. Eller boy. Superbra i alla fall. The best. En puderprodukt till som jag utan att överdriva älskar, det är faktiskt någonting från Kevin & Quan. Den här är lite mindre än vad deras produkter brukar vara, men det här kom i ett trio set. Men det här är det från setet som jag älskar mest, och det här är The Neo Setting Powder. Kevin & Quan kör ju de här, ni vet, som är gradient, annars är bronzes och rouge och så, om ni har sett. Det här är alltså pudret ifrån den kollektionen, om man säger. Det här pudret, jag vet inte om ni ser det, men jag är all about puder som ger lyster. Nu har jag ingenting kvar att swatcha. Förutom att det här pudret sätter ner saker, alltså ansiktet sånt, för att sätta ner foundation, så ger det här lyster som är helt amazing. Jag älskar denna, det är ett så bra puder för att inte känna sig torr eller stram, eller framförallt se, du vet, se supermatt ut. Jag vet att många inte gillar den looken, jag inklusive. Och den här är bara så himla bra. It's amazing, go for it. Bästa grejen. Det här är också någonting som jag vill prata om. Min är snart slut. Jag har redan köpt en ny, inga konstigheter. Det här är Linda Hallberg Cosmetics Glow Mist H2. Och det här är alltså deras Glow Mist. Och alla, inklusive jag själv, skrek rakt ut och bara: 30 ml Linda Hallberg Cosmetics, är ni tokiga som släpper en så liten mist? Men alltså, jag använder så här mycket.
That's enough. Det behövs så lite utav den här. Det är verkligen någonting i det här som inte bara återfuktar som vatten på huden, utan det är, jag tror att det är det här ämnet som heter squalene. Jag vet inte. Och det ger verkligen ett glow. Alltså man ser nästan oljig ut, och det är på bästa möjliga sätt utan att så här sminket rinner av. Älskar denna, det är värt bästa. Det är den bästa pumpen på någon spray som jag någonsin har använt. Jag förstår nu grejen med den här, men det hade gärna fått vara 60 ml, bara för att vara lite mer generös mot oss. För det är ingen billig produkt, men den är värd varenda liten krona alltså. Får ni chansen att gå in och testa den här på ett Kix, spring och gör det. Do it now. Men jag tror faktiskt att vi bryter där. Jag älskar att göra såna här videor, och jag vet att ni älskar dem också. Jag är taggade på att göra fler såna här videor för er. Är ni också det, så lämna en kommentar med en dyr produkt som ni tycker är värd varenda krona. Och sen syns vi igen i min nästa video. Ha en jättebra dag nu. Hejdå!